Uppgift nummer fyra skrivs som en potens. Så har vi A där. Har vi 7 multiplicerat med 7. Så har vi 7 upphöjt till 2. Så det finns exponent 1 där, exponent 1 där. Så det blir 7 upphöjt till 2. B. Har vi 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med 5. Det är exakt samma som vi gör i A. Så har vi 5 upphöjt till 4. Varför det? Därför det finns 1 där. Och då adderar vi exponenterna. C. Har vi x multiplicerat med x multiplicerat med x. Exakt samma. Det finns 1 där, 1, 1 där. Så har vi x upphöjt till 3. Man adderar exponenterna.